tjena, välkommen till Övre Kloss, den svenska lokalen. Har ni sett den här? Det var faktiskt därför jag köpte den. Ser jävligt cool ut. Dessutom är det Cookies and Corpse Paint Imperial Stout från New Level Brewing. Det stod i CA och jag var här i Kalifornien. Not so much. Det var Kanada helt enkelt. Personalen är somnat, så att jag har researchat den, men jag vill inte öppna datorn och störa, utan det fick bli så här. Jag var sugen på det. Dessutom har jag sett att flera i ölgrupperna har druckit den här precis i krokarna, och jag har sett att några har vaskat och några har gillat den, så jag antar att det här är en liksom vattendelare. 1000 1500 check-ins. Antalet snitt på 338. Det blir lite skum. Wow. Jag vet inte, det är inte så ofta jag ber dig att lukta på min hand, men om inte det här luktar, ja, nu får man inte säga negerbollar, men jag tänker, om inte det luktar negerbollar av min hand, där. Luktar det negerbollar eller negerbollar? Det luktar chokladboll. Det luktar chokladboll naturligtvis. Det är lite mer politiskt korrekt. Mm. Det måste man också vara i Kanada, jag vet att de har så. 473 ml, 7%, 50 IBU. Jag ser också på Untappd att det har funnits någon annan variant som är samma, som har varit på 8,5% och 60 IBU. Kan vara lite variations. Kan det vara en export edition? Det har hänt förut, så är det. Fan vad sexig är när ljuset kommer från vänster och jag har en liksom mörk skuggsida. Passar väl jättebra med corpse paint. Ah, ja. Jag kan sitta och lysa. Lukta. Jag säger ingenting. Solklart vad det är. Det luktar chokladboll. Det luktar mint. Det luktar after eight. Nej. Jo. Vad fan, får du minten ifrån? Solklar mint. Ja, den kände inte jag. Det luktar after eight. Så in i helvete, solklar mint. Jag kände ingen mint. Mint, choklad, lätt. Hej. Jag hade kunnat säga kokos. Fast jag har rätt. Och tanken är god. After Eight är ju supergott, men det här blir ju mer Colgate, och till det söta blir det jättekonstigt. Ja, det gör det. Tanken. Japp. Det där är jättekonstigt, och jag hade rätt om doften. Ta lite munskölj, vet jag. Lite söt choklad mint munskölj. Det har jag längt efter. Hade jag rätt eller hade jag rätt? Ungefär så, ja. New Level Brewing. Det kanske är en new level. Är det en bra level? Jag är väl väldigt, väldigt tveksam. Jag kommer nog dricka upp den, men det här är nog den är inte rolig. Det är den inte, jag håller med. Det var det Roger och Veronica Ström som vaskade den senaste igår kväll. Ja, nej, men det här blir det inte. Det blir som att man har helt liksom, man har haft i tank. Man har skämtat med någon och gjort ett prank och haft i tankkräm igen. Hej Mora, vill du ha tankkräm stout?
man har haft i tankräm med en bra söt chokladstout liksom. Då, nej, precis. Inte ens hon. Den är fin. Nej, men jag ska ta en sip, sen ska jag bestämma mig för ett dåligt betyg. Du får ta den. Alltså after eight är gott, men det här blir, det blir tandkräm med lite chokladton, det är inte gott. Jag kommer inte vaska den, jag kommer dricka upp den, men det är inte festligt, det är inte. Och jag hade tänkt sig sätta under ett för att den inte är god. Men om vi sätter ett för att den heter Corpse Paint och är lite cool etikett då, så en etta för att, ja, det är en bra lördagkväll. Hej. Thank you.